här med balans har ju varit uppe på tapeten flera gånger och du talar om att integrera det yttre, det inre, integrera egentligen alla aspekter. Kan du inte berätta lite vad du menar med det rent konkret? Alltså integrera tror jag är väldigt viktigt idag där vi separerar väldigt mycket. Vårt samhälle blir ju, desto mer experter vi blir på olika områden, desto mer separerade blir vi ju. Bara ta sjukvården som ett exempel. Det är ju fantastiskt vad man kan göra inom sjukvården. Samtidigt så, desto större expert, desto mindre område ser de. Så när man, för att få en motvikt till det här separerandet som vi har i vårt samhälle, som den här expertisen leder till, så tror jag att vi som människor behöver redskap för att integrera oss själva. För att se oss själva som hela människor. För vi är ju så många olika delar. Och därför tycker jag det är viktigt just det här att vi behöver redskap för integrering idag. Mer och mer, därför att samhället blir så mer och mer förfinat. Liksom. Och vi får väldigt mycket stimulans utifrån hela tiden. Och många blir ju nästan beroende av att hela tiden vara distraherade av att ha sina smartphones eller iPads redo. Och inte minst barn. Mm. Vad tror du skulle hända om man började lära sig vaken vila mera? Både på individnivå och på samhällelig nivå. Alltså, ja, pratar man om skolan så tror jag att alltså, vaken vila skulle man inte lära ut i skolan. Mindfulness finns ju redan också. Man börjar jobba med sånt här. Så det kommer ju mer och mer. Men jag tycker att det går att göra oerhört mycket mer på det här området. Många problem vi har idag är ju för att vi inte kan lugna ner oss. I kinesisk medicin och japansk medicin, traditionell medicin, så säger man att qi, eller qi då, som man kallar livskraften för, den har en tendens att hela tiden stiga. Och när vi går ut i livet så stiger den här känslan upp i kroppen. Och det gör att man ofta blir lite högröd i ansiktet, man får spända axlar, man ser ut som en sån här triangel och andningen åker upp. Så vad man behöver göra då det är att sänka qi, säger man. Man behöver få ner energin i kroppen. Många människor som har väldigt mycket här uppe kan ha kalla fötter. Iskalla fötter och högröda i ansiktet. Då tänker man i kinesisk-japansk medicin att man måste sänka den här värmen, den här hettan i kroppen, så att vi får en balans. För att få ner qi i kroppen, då, ner till fötterna.